Nu ska vi kliva bort lite ifrån hockeyrinken och snacka om det som händer runt hockeyn. För att jag har med mig två gäster. Välkomna in i studiovärmen här. För att idag och igår så är det någonting speciellt som händer kring Brynäs runt omkring. Nämligen ett fräscht, intressant samarbete mellan Brynäs, en bra start och ung företagsamhet. Och med mig här så har jag Hanna Eriksson och Hanna Engström Lövenborg. Så att, jag tänkte vi skulle snacka lite om vad det här är för någonting som händer och vad det innebär för de som är med och vad det innebär för företagarna och för er naturligtvis. Så att jag börjar, Hanna, vad innebär det här samarbetet mellan ung företagsamhet och Brynäs en bra start? Ja, vi är ju en organisation som jobbar med entreprenörskap i skolan. Men vi har ju även ett nätverk för de som har drivit vår processutbildning UF-företagande när de är färdiga, som heter UF-alumni. Och i det här samarbetet så fokuserar vi just på UF-alumni då. Och hur vi kan tillsammans stärka möjligheterna för unga i den här regionen att starta företag och bli mer företagsamma. Och samarbetet med Brynäs och en bra start, hur kommer det in i bilden? Ja, det är just det. Att tillsammans så är vi ju starka. Ingen är ensam stark. Så tillsammans med Brynäs och en bra startsnätverk så stärker vi upp den här alumniverksamheten och hittar olika sätt att nätverka. Skapa erfarenhetsutbyten mellan våra ungdomar och nätverkets företagspartners. Och du som regionchef, vad känner du just nu när det här börjar? Snart är det ju dags att liksom knyta ihop den här första påsen. Vad är din känsla? Det har varit jättespännande att få vara med idag och lyssna på presentationerna. För som Hanna kommer berätta mer om hur de här två dagarna sett ut, så har det varit en fantastisk resa för de här ungdomarna att följa en ledare under en dag och få se vad innebär det att vara chef och ledare idag. Jag bollar över då. Ledare för en dag, Hanna Eriksson, som är projektledare för detta. Vad är det för någonting? Det är helt enkelt 10 drivna UF-alumner som under en hel dag får följa med 10 stora ledare en arbetsdag och får se vad det innebär. Det handlar om att ta del av deras ledarskap och hur det kan se ut på olika arbetsplatser och vad det innebär för olika personer. Det har varit ett 2-dagars event. Under den första dagen så låg fokus i förberedelse, men också just att berika UF-alumnerna med mycket kompetens. Vi hade en föreläsning i ledarskap, i att sälja sitt egna varumärke. De fick också träffa alla ledare och möjligheten att nätverka med alla ledare som har varit med. Och utifrån den här speeddatingen som var, så fick de sedan önska 2 ledare som de ville vara med. Så det var 10 alumner och 14 ledare på plats. Så de här ledarna var tvungna att vara riktigt skärpta och visa sin bästa sida i minglet. Så det var riktigt roligt. Och de var sjukt grymma, både alumner och ledare. För att sen när alumnerna skulle sätta sig ner och önska, de kunde inte bestämma sig. Men vi lyckades göra riktigt bra matchningar och idag har de då följt de här ledarna en dag på jobbet. Och klockan 4 samlades vi upp här och fick höra allas presentationer och det var helt fantastiskt. Vi har jobbat med det här ganska länge nu och det har varit en rolig och lång process. Men självklart var man liksom nervös inför det här, men det känns sjukt bra och jag tror att alla alumner faktiskt känner likadant och även ledare. De har ju fått med sig en ung driven förmåga på sitt jobb och sett hur den ser på dens ledarskap och arbetsplatsen. Det låter som att det inte är så svårt att hitta folk som vill vara med på det här. Jag tror absolut att de här ledarna, de har haft en jättebra upplevelse. De har haft skitkul och det finns nog möjlighet för fler att få testa på det här framöver kanske. När ni säger alumner, vad betyder det? En UF-alumn, det är en före detta UF-företagare. Men som har tagit ett aktivt val att vara en del av ung företagsamhet efter UF-året. Så det är någon som vill ta del av vad det vi gör, fortsätta vara företagsam och entreprenöriell helt enkelt. Och vad vill man ha ut av detta nu då? Ska man få ett jobb på företaget som man följer ledaren på, eller ska man bara skaffa erfarenheter? Det är både och. Knyta kontakter, nätverka. Sådana här tillfällen, det är så spännande för man har ju ingen aning om vad det kan leda till. Och det har lett till saker.
praktikplatser, lite examensjobb. Men det har också lett till just det att mötas, ha roligt. Den där kontakten kan man ju verkligen ha nytta av framtiden. Hur gör man om man vill vara med? Om man känner att det här låter ju jätteroligt. Det här vill jag vara med som företagare eller som ung företagare. Vad gör man för att ta del av detta? För att vara med som ung så måste du ha drivit UF-företag. Men har man drivit UF-företag under sitt gymnasieår så går man in och registrerar sig på vår webbplats ungföretagsamhet.se. Är man intresserad utifrån ett företagsperspektiv, ja, men då tar man kontakt med någon av oss på Ung Företagsamhet eller En Bra Start. Så ser vi till att koppla ihop det. Häng med på det alltså. Ni tar kontakt med antingen Ung Företagsamhet eller En Bra Start så kommer de sy ihop det så att det fixar sig. En fin genväg för att få riktigt bra, drivna, kompetenta personer i företaget. Eller bara se till att det blir en liten bättre situation för alla som finns där ute i arbetsmarknaden. Det här ledare för en dag, det är ett beprövat koncept. Är det någonting som har gjorts på andra ställen förut? Det är ett koncept som Ung Företagsamhet tillhandahåller och som har prövats på ute i landet. Det vi har gjort väldigt unikt är att vi har gjort det för många flera. Vi har tagit 10 ledare och 10 alumner. I de andra lärarna så har man kört kanske 3. Så vi vill ge så många som möjligt chansen att få testa på det här. Det är en väldigt unik och häftig upplevelse, så gjorde vi. Och hur följs det upp så småningom? Har man utvärderingsmöten och man får skapa det här nätverket? Har man kvar det på något sätt efteråt? Vi kommer absolut utvärdera, se vad alumnerna tycker, se vad ledarna tycker. Och vi har ju absolut förhoppningar om att kunna, liksom den här gruppen som vi har nu. Vi har ju byggt en stark grupp under de här 2 dagarna. Se vad det kan leda till, kanske ha träffar igen. Eller att de gör det på eget initiativ på grund av att de har haft en bra upplevelse tillsammans. Nästa period så kommer vi faktiskt få höra precis hur det har varit, för då ska vi prata med en av ledarna och en av alumnerna som har gått igenom det här som vi pratar om. Men innan jag släpper iväg er så måste vi prata lite hockey också. Vad har ni hängt med här i första perioden? Vad säger ni om den? Jag tycker det har varit spännande, tycker jag. Det här är första gången som jag är på en Brynäs match, så det är jättekul för mig. Ja, vad spännande. Vad är din samlade erfarenhet och iakttagelse så här långt? Ja, så här långt så känner jag att jag skulle vilja stå där med klacken, för de ser ut att vara jätteroligt. Ja. Det har de absolut. Det är där man ska vara. Liksom. Så är det. Ja, hur ska de vända det? Du får den svåra frågan. Hur ska de vända det här? Jag brukar säga det till Hanna när vi har en svår uppgift framför oss. Att vi bara ska kötta på. Ja. Vi låter det bli det sista ordet härifrån matchstudion. Det är bara att kötta på. Killarna tänker säkert göra det där inne också. Så att snart får vi se hur det går med köttandet. Och nästa period så ska vi få se då och träffa folk som faktiskt har gått igenom ledare för en dag. Det här samarbetet mellan En Bra Start och Ung Företagsamhets alumner och deras verksamhet. Häng med på det.